Hallå, hallå, välkommen till Minecraft. Hallå, hallå! Hallå, tjena! Tjena, tjena! Välkomna till Let's Play som blir lite annorlunda Let's Play-avsnitt. Ja, vi får ju hela tiden inbjudningar till Realms och tänkte att vi måste gå in och titta på dem. Ja. Annars så är det inget roligt att bjuda in oss. Nej. Så nu tänkte vi gå in på Viktors Realm här. Det står välkommen in så att vi kör. Ja, vi börjar med den eftersom det är folk inne där. Ja. Ja, det står två personer här. Gör det? Ja. Jag ska skriva hej, hej. OP. Nej. Aj. Nej, vi är inte ops. Varför slår han mig? Han slår mig med. Varför det? Mäh, taskigt. Vi är inte ops. Vad gör de här då? Är det här det enda som är byggt eller? Ja, det ser väl så ut. Vad är det här för lila? Det är glas. Vad som har ju värsta jävla utrustningen eller? Nej, det är bara deras skin. Järn. Är det ju. Ska de bygga en järn här tror du? Jag vet inte. Jag ska bygga en trofé. En trofé? Nu börjar det bli mörkt. Nu kommer vi inte ut. Aha, nice. Med massa streck. Med massa streck. Lyfta inte, skapa den. Men slå mig inte. Ja, vi ska göra en skylt då. Gör det något med mig, ma. Ja, det blir väl några stycken. Mm. Titta min trofé. Vem är det av er som ska ge det? Du. Ja, vart är det då? Vart ska jag titta då? På sanden? Jag förstår inte vad jag ska titta på. Och jag fick ett svärd. Tack, tack. Vad ska jag göra? Trofé LOL. Det är en penis. Aha. Mycket fin. Aha. Var ska jag skriva? Jag skriver här. Ja, mitten såklart tog ju du. Ja. Vad skriver du? Hoppas denna realm växer och frodas. Ge till ja. Ge tillbaks Antons svärd. Men tog du bort skylten? Nej. Gjorde du om det? Ja. Nej, det var tråkigt skrivet. Men skylten är inte kvar, Fippa. Men jag kan skriva. Massor fint. Madde kommer. Ja, om ni är snälla. Var ska jag sätta skylten? Anton Rikeve. Unipig 05. Var ska jag sätta skylt helvetet då? Vart? Det här, Fredrik. Okej. Okay. Kommer sväva då, eller? Okej, men skriv från mig med då. Det blir jättebra. Kom tillbaka! Vänta. Hallå, hallå. Får jag ta en bild med telefon? Gör en pose, ni två. Ja. Men vad vill du med? Jag har en zombie. Vi ska göra en pose. Så
skapar en spana. Aj. Nu dör jag också. Var ska vi stå? Här. Här står vi vid våran fina skylt. Han ser ut som en gris. Ja, det är därför han heter Junipig. Ja. Stå så där. Ja, vi står så här. Ska du hålla en skylt? Nej. Ja, de ska trycka F5. Ja, nu kanske jag kollar in i kameran. Ja, jag vet inte riktigt vart jag ska kolla. Jag har ett stort jävla kryss i ansiktet. Han tror det också. Vadå kryss? Om du trycker F5 två gånger. Ditt crosshair. Jaha. Ska jag ha det? Nej, men jag har det. Man kan trycka F1 för att ta bort det, men... Det är en sån här still, det är en sån här gammal kamera. Du vet, man måste stå still i 10 minuter. Ja. Är klart? Vad händer? Jag tror det. Men, varför gick du iväg? Måste du vara klara? Klart. Klart. Superbra. Ses nästa gång. Tack för titeln. Ha det bra. Hej hej. Juhu. Så. Ja. Då tar helt, vi nästa. Helt längst upp har jag någon som heter Tures dröm. Har du där med? Då tar vi den. Ture gubben. Ture, tar du tid? Men fan är Ture? Det skulle stå låt naturen leva. Nu stod det låt Ture leva. Men fan är Ture? Men fan är Ture? Oh, jädra. Oj, här. Oj, stämsite. Stämsite. Det är stor stämsite. Och någon mer snubbe. Ja, det vet jag inte vem det är. Det kanske är Ture. Studsmatta. Joho, joho, joho. Wee, wee, wee. Och Värnesberg dalbana, den vill jag åka. Vart börjar den och slutar den? Är nog inte klar än. Men, jo, måste ha en sån här... Vi har ingen kart. Vi måste fixa en kart. Var tar den vägen då? Det märks väl. Vad är det här inne då? Ingenting. Bibliotek. Han har skrivit tur i gubben. Nej, här inne fanns inget. Jag har kommit upp. Nej, det verkar vara tomt. Jag har kommit upp. En kista med världens grejer här. Världens då? Det är flygplan. Turegubbens rum. Ingen minecart. En tysk flagga. Mm-hmm. Vi får gå... Värsta space-grejen. Speed har jag. Per fot. Per foten. Åh, oh, shit! Vad är det? Coolt. Vadå? Hur man ser. Kolla här då. Ja. Juhu! Nej. Ja, du måste kanske springa på. Va? Han hoppar upp för tidigt. Men du är åt fel håll. Juhu! Gjorde du det nu när jag inte kollade? Mm. Men jag kan inte. Nej, men... Nu! Man men måste om ju du... typ... What? Om du står på den, stå i mittenblocket. Okej, oh, okay. Är det bara de där två som är här? Här är en källare. Är ingen annan gubbe jag ska kolla på. Oh shit, världens kistrum. Vart tror du vägen? Mm. Oh shit, alltså. Den var tom. Och nu var jag här uppe en jäkla massa glowstone. Det här är ju creative byggt alltså. Ja, men det var ju en massa command blocks där nere. Jaha. Tures säng. Tures bruds säng. Var Ture en brud? Tydligen då. Aj! Halvt hjärta. Ramlade du ner? Ja. Så himla klant ut. Nej, men ska vi se om vi kan sätta en skylt eller något då? Mm. Jag snor ett träd här. Jag vill ju åka berg-dalbana.
Jag med, men vi får göra nästa gång då, om det inte finns någon minecart. Ja, det får vi ta och göra. Jaha, man ska gå på blocket först. Jaha. Okej. Okay. Mm. Vad är det här borta då liksom? Gör det skyltet med mig? Det blir 3 varje gång, vet du. Det funkar inte. Jag tryckte på dag. Nej. Okej. Okay. Var är du? Jag är här uppe. Turgubbens fantastiska hus. Turgubben, owner. Bara lite info. Dog du? Båda här. Var ska vi sätta skylten då? Det är hästar. Jag får inte gå in här. Vi sätter den vid Bredalbanan. Undrar vad är det där uppe? En pendel. Så. Nu har jag satt en kylt. Kom igen då. Aj! Oj, åh nej, jag dör. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Jag satte en skylt där då. Ja, vad skrev du då? Du kan kika om du vill. Jag vill veta vart den här leder. Var är alla minecarts? Vi ville ju åka. Vart tog du vägen, lille? Där borta verkar vara massa räls. Vart? Där borta. Åh nej! Åh! Oh. Men det är paus. Ja. Då hoppar... Nej! Ah! Det gick bra. Då hoppar vi in på en annan sen när vi kommer tillbaka då. Okej. Okay. Okej, okay, hej då! Hej då! Tillbaka! Hopp! Nu tar vi Nilas mine. Varför är det en natt vart vi än går in? Det kan man undra. Oliver inne. Alltså? Oliver! Oliver! Det är du, Oliver. Hur är det fin vove? Time machine. Rör ej, okej. Okay. Vart hamnar man då? Har det brunnit det där huset, eller? Ser så ut. Hallå, det är en väldigt massa ägg här. Jäklar kycklingar. Alltså det är verkligen kycklingar överallt. Oj! Oj, oj, oj. Oj! Kolla här. Aj. Är det någon som prankar eller? Ja men shit i bövlen var kycklingar. Behöver han ägg eller? Överallt. Vart är Oliver då? Här är hans hus. Nilas Lindberg. Ja men vart är Oliver? Jag vet inte vart Oliver är. Men jag samlar ägg. Jag med. Jag har inget val. Jag har massor ägg. Det är verkligen kycklingar överallt. Helt sjukt. Han är säkert i AFK. En katt också. Det är ju ingenting i alla kistor. Jag spånar mer kycklingar. Ja. Hej! Hej! Tja! De gillar kycklingar, tror jag. Ja, jag tror de är faktiskt. Men vad ska de göra med alla kycklingar? Tänk om de vill ha äggen. Och så... Vad gör ni? Kollar på alla kycklingar. Oj, oj, här uppe ännu fler. Åh, jäklar vad flaggor. Okej. Okay. Oj, vad böcker. Okay. Jag ska hämta ett träd. Gör du något med mig? Ja, men nu får du sluta. Okej, vart är han då? Och hur gör man? Blir det några kycklingar eller? Inte tillåtelse att göra det.
Nej, no permission står det. Nej. Oj, han TP mig dit. Alltså. Aj! Jag är kvar bland kycklingarna. Klarar han dig? Han ger mig en massa diamanter som jag inte behöver. Oj. Vad snällt. Men jag fick inte vara med, eller? Är det något sedan bort, eller? Madde med. Oj, här var något dolt. Och här är något massa pixel. Det är kycklingar överallt. Oj, vad jag inte kan sluta samla ägg. När jag ser något så måste jag ta upp dem. Har han TP-t dig, eller? Nej. Jag får inte vara med. Jag vill inte ha diamanter för att jag ska inte vara och spela här. Ni vill bara hälsa på. Oj, jädrar. Här är också massa stora gubbar. Hej Oliver. Oj, men fick jag dem istället? Nej, men. Vad ska jag alla de här till nu? Men du, sätt inte ut massa kycklingar här med då. Han kanske inte vill ha dem. Kolla här, här är någon slags pixelart. Du, han till vänster där. Ja. Är det han... vad nu heter nu igen? Mm, vem? Han som vi träffar på i Stockholm. Aj! XVC? Ja. Ja, jag vet faktiskt inte hur han ser ut. Minecraft-gubben, jag vet inte hur han ser ut på riktigt, men... Det är en massa båtar. Någon strange. Det är också mycket fusk. Hur tror du? Creative. Hur tror du? Ja, det är bedrock och grejer här. Vad snabbt jag har hört. Ja, men han kanske... De kanske är bara för att bygga liksom, inte för att leva. Nej. Så kan det vara. Jag ska upp här och kolla vad det är. Men... Aj! Nej, det är potion. Aj! Av... Det är potions. Ja, ja. Är det han X-Ways? Jag vet inte. Mm. Jäller. Jag kommer ingenstans då. Juhu! Varför är det båtar överallt? Men som slår på mig. Ingen. Kom. Ja, jag är här. Vad håller han i? Äpple. Äpple. Men, nu fick jag vatten. Ja, tack. Det var snällt. Vad ska vara där till? Jag vet inte. Oj. Hur är du nu? Jag vet inte vad jag ska göra med vattnet riktigt. Inte jag heller. Vi ska flyga. Okej. Hur ska jag kunna flyga? Jag vet inte. Vi ska upp här till. Jaha. Ja, spännande, spännande. Hur ska vi flyga då? Okej, jag står här. Ja, han står där, värsta faceplantet. Jaha. Jag tittar på er då. Ja, vad ska vi göra då? Jag vet inte. Jaha, men hur kommer han upp där då? Jag kan inte flyga. Han TP-ar mig säkert. Ja. Ja, här står jag. Funderar på att hoppa ner faktiskt. Nej. Nej. Du ska ju flyga. Men hur då? Jag kan inte göra någonting. Men fick du ingen potion of jump eller något sånt där? Jo, det fick jag tydligen. Men jag kommer inte upp någonstans. Kom. Kom. Ni är ju här. Ja, men hur kommer du dit? Dubbelpila. Då? Jag gör ju det. Jag kommer ändå inte upp. Ah! Du flög! Jo. Jag fattar ingenting. Om du hoppar åt sidan eller något då? Nu han TP'ar mig och då hoppar jag ner. Nej! En gång till.
Nej, en gång till gjorde jag det. Ja, men... nu. Ja, vad ska jag göra nu då? Vad ska ni göra? Jag ser er. Jag har ingen aning. Om vi ska upp ännu mer. Jaha. Okej. Okay. Ja, det är någon manik här uppe. Ja. Flygplats. Okej. Okay. Nu börjar det bli mörkt. Hoppas vänta inte kommer. Vänta med E. Flygplats, när du ska åka ska du trycka på 5 knapar. Okej. Okay. Titta på skyltarna med automater. Där står hur du ska göra för att åka. Vilket håll är ni? Så jag ser det. Jag skulle vänta här till igen. Man kanske flyger med båtar. Det kanske är därför det är båtar överallt. Flygboken. Mm-hmm. Oj, kolla! Han flög iväg. Gjorde han? Ja. Vart då? Ja, bortåt. Men hur då? I solnedgången. Va? Jag vet inte. Ska man åka någon slags minecart eller? En genomskinlig kanske. Eller en osynlig rättare sagt. Jag vet inte vad jag ska göra riktigt. Jag står här. Ja, han kommer tillbaka här nu. Mm-hmm. Jag fattar ingenting. Jag kan inte äta diamanter. Nej, det är ju ashårt. Mm-hmm. Ja, jag vet inte om man skriver eller om man... En go. Vänta, det kommer ett flygplan. Jaha. Och då kommer... Ska jag sätta med det flygplanet, tror du, eller? Ser du något flygplan? Nej, det är väl en minecart han menar, men... Tryck först här och sen tittar de andra skyltarna. Nu kommer det något där. Jag förstår ingenting. Ja, det gör det. Jag förstår ingenting. Det kommer ett flygplan. Jag förstår ingenting. Ser du inte? Hur ska du kunna ställa dig där? Nu kommer det. Aj! Jaha, och vad ska jag göra sen då? Nu åker det igen. Det kom, säger han. Okej. Det är sån här, kommer du ihåg när vi körde någon sån här grej med UFO softies? Jo, de där monstren som kom. Ja, det är något liknande. Ja, det verkar vara det. Ja, men så slår du mig. Vad håller du på med? Nu kommer det en massa monster. Åh nej, inte creepers och grejer. Det kommer förstör. Han slår på mig så jag kommer dö. Hej då. Kom, säger han. Jag slår ner honom. Han slår på mig så jag kommer dö nu. Då kommer vi hamna borta vid kycklingarna. Varför slår han på mig? Jag är ju här. Du kanske ska gå någonstans. Ja, ut på flygplanet kanske. Han kan inte bara stå och slå mig på mig. Slår du ner honom igen? Massa ben, ja. Vad gör ni? Vart är du? Jag är här. Åh nej. Tack för titeln. Måste vidare. Ja, men det är slut för idag. Jajamän. Det är jätteroligt när ni skickar såna här... Oj. Nu går jag. Jag sprängde ett hål i mig. Nej. Åh nej, jag med! Åh, vad pinsamt. Det är jätteroligt när ni bjuder in oss. Vi hoppar in och säger hej på servrarna om vi ser att folk är inne oftast. Ja. Så tack för att ni tittade. Nästa gång kör vi en helt vanlig Let's Play, vi lovar. Jajamän, okej. Okej, hej då. Hej då.